Tjena och välkomna till den här andra filmen i min serie Jakten på ett PB. Och det är återigen sutare jag är ute efter idag och sitter faktiskt i samma damm som jag gjorde sist. Om ni har sett den filmen så vet ni att det hände ingenting på många timmar. Sen släppte jag ju i ett par mäskbollar från hög höjd så det plumsade. Och den andra gången jag gjorde det kom det in en sutare nästan direkt som vände runt på mäskplatsen och sen stack iväg. Och sen hände inte så mycket förrän precis när det blev mörkt. Då lyckades jag kroka 3 fiskar under ganska kort period där. Den första hade jag på länge. Jag misstänker att den var felkrokad eftersom dels den kämpade otroligt mycket och drog iväg helt hejdlöst. Och sen dessutom så släppte den så småningom och körde in i några näckrosor som var där. Så jag tror att den kan ha varit felkrokad. Sen krokade jag 2 till och de vet jag inte om de var felkrokade eller inte för att de släppte bara ganska snabbt, kort tid efter jag hade krokat dem. Men vi får se, jag har satt mig på en annan plats idag så förhoppningsvis så ska jag kunna lura någon fisk och få på film, annars blir det ju en sån fiaskoserie, Jakten på ett PB. Serien där det inte fångas en enda fisk. Men vi får se hur det går. Som ni ser så blåser ju ganska mycket idag, men jag har satt mig där det är lite lä. Ni ser att vattnet drar åt vänster här. Ganska mycket skit på ytan som drar dels någon pollen eller något sånt som ligger som en tjock hinna på ytan. Men sen kommer det grenar och löv och lite annat skit som driver förbi och tar tag i linan och så, som gör det lite svårt att få flötet att ligga helt stilla. Jag har inte brytt mig om att sätta ner någon kamera på botten idag för vattnet är betydligt grumligare. Jag är rädd för att vi inte hade sett så mycket där. Det är för mycket jobb för att det ska bli någonting av. Där sjönk flötet fanta mig. Otroligt. Napp redan, men det måste ha varit någon småfisk va? Får se. Napp var det i alla fall. Frågan är vad. Nu nappar det igen, ser ni där? Det är ju lite sarv och mört. Sarv. Fin sarv. Inte så stor men vacker var den. Då har ju sarvarna en tendens att vara. Men att fiska handlar inte bara om att fånga fisk. Utan det handlar även om att komma ut i naturen och uppleva allt som händer. Här är ett gäng doppingungar som är ute på simtur. Medan en av föräldrarna ligger lite utanför och håller koll medan den äter. Under tiden fortsätter jag fisket i väntan på att jag ska se tecken på fisk i närheten av mäskplatsen. Alltså så pass stark strömmen då så det drar ner flötet när det hakar i kroken och hakar i botten. Även grodornas förehavanden är ju kul att titta på. Även om jag inte ser tecken på fisk så vill jag ändå släppa i en liten mäskboll med jämna mellanrum. För jag tänker att när det händer något på mäskplatsen, det är då jag har chans att få uppmärksamhet. Mina mäskbollar innehåller oftast väldigt lite mat så jag ser ingen fara med att jag skulle övermata platsen. Klockan är snart 7:30 och det har
precis börjat bli lite aktivitet ute i. Jag hade bubblor här 10 meter ut från mäskplatsen för en stund sedan. Så det var lite bubblor på lite andra ställen nu också. Så det verkar som att det har börjat bli lite aktivitet i vattnet här. Så jag hoppas det inte dröjer allt för länge innan de hittar in på mäsket här. Har jag lite bubblor där i en meter till höger om flötet. Förhoppningsvis så ser de vandra inåt. Kommer in på mäsket nu. Så bubblor är en indikation på att det är fisk inne på mäskplatsen. Ett annat tecken är att flötet flyttar sig om till exempel en fisk simmar mot linan, vilket jag tror är vad som händer här. Det skulle i och för sig kunna vara napp också, men eftersom det inte blev mer av det så tror jag att det var en fisk som simmade på linan bara. Efter några minuter utan att något händer bestämmer jag mig för att mata i ännu en mäskboll. Jag väljer, precis som förra gången, att tippa i mäskbollen från lite höjd för att få till ett litet plums som jag hoppas ska göra sutarna nyfikna. Ja, klockan är 20:09 nu. Det har fortfarande inte hänt något speciellt här. Det var bubblor inne på platsen för knappt en timme sedan kanske eller något. Men annars är det rätt så tyst just på platsen. Men det är mycket liv ute i dammen. Det bubblar lite här och lite där och mycket fisk uppe och rullar och så. Men på mäskplatsen är det tyst. Vi får se om det dyker upp någonting här. Nu kom det ju lite bubblor innanför. Men det händer inget nu heller. Däremot ser jag att det är fisk inne vid kanten och jag bestämmer mig för att packa upp en topp till med ett nytt tackel för att fiska där inne. Den är 10:09 nu och nu äntligen har det kommit in lite bubblor på själva mäskplatsen. Nu får vi hoppas att det är någonting som går in och plockar där. Bubblar precis bredvid flötet där. Det är så mycket skräp som driver omkring idag så det är svårt att se när bubblorna kommer eller vad som är bubblor och vad som är skräp. Hela ytan är täckt med bråte. Kommit in fisk här inne på platsen nära land här där jag la i lite majskorn och lite maggot. Fortsätter det bubbla där kommer jag att testa den platsen. Det är nog läge att göra det för det ser ut som den är igång där på allvar. Vi får se om man är kvar där. Otroligt mycket aktivitet ute i vattnet med bubblor och med rullningar. Men inte mycket aktivitet inne på mäskplatserna. Jag var här inne precis vid kanten. Nu rörde flötet sig där ute ju. Nu är det väl någonting inne och kör runt där. Oj. Ja. Först
första gången flötet rör sig idag. Ja. Så lite aktivitet på mäskplatsen, men ganska mycket aktivitet längre ut. Jag tycker det borde ha varit mer fisk inne på mäsket. Bubbla där inne igen vid kanten där jag gjorde en liten mäskplats. Det är ett litet försök till. Fisken är aktiv, men de verkar inte vara igång för att äta. Jag funderar på vad jag kan göra. Ska jag ändra något? Mäska mer? Mäska mindre? Ska jag fiska längre ut? Eller högre upp i vattnet? Eller ska jag bara hålla kvar vid det jag gör och ha tålamod? Det bubblar mycket inne på den korta platsen och jag låter betet ligga i där ett tag. Men inget händer här heller. Och sen alternerar jag mellan den korta och den långa. Fisken kämpar bra och jag kopplar på några delar av spöet till för att kunna följa efter fisken utan att gummibandet går i botten. Eftersom jag har svårt att pressa upp fisken till ytan så börjar jag misstänka att den är felkrokad. Och när man ser att elastiken slår fram och tillbaka från höger till vänster så är det ett tecken på att kroken sitter i stjärtpartiet på fisken. Felkrokad, tyvärr. Som så många gånger förr. Jag har haft en del problem med att jag felkrokat både ruda och sutar emellanåt. Kanske har det ökat lite sedan jag började köra med så kallad hair rig med quickstop, eftersom då kroken är helt exponerad. Men jag vet inte och det är jäkligt irriterande. Nej, det är inte så lätt som jag tänkte mig att det skulle vara att åka ut och fånga ett PB på film. Det är andra turen jag gör hit för att försöka få en sutare över 3,6. Och än så länge har jag inte fått en enda rättkrokad fisk. Jag fick ju en felkrokad nu för en liten stund sedan och jag tror att de jag hade på förra gången var felkrokade. Så riktigt tråkigt. Jag får byta taktik helt till nästa gång jag ska hit. Exakt vad jag ska göra då vet jag inte, men det återkommer jag till. Det får bli film nummer 3 då. Nu har fisk där inne igen.
Vi ser om vi har bättre lycka den gången då. Om vi kan få dem att hugga. För den som var felkrokad, då bubblade ingenting där inne. Så att det var en liten överraskning när flötet drog iväg bara. Såklart, när den nappar så var den sarv. Det är liksom sista chansen här. Nu är det 10:30. Det börjar bli mörkt för att filma. Men nu är det ju en sutare inne och kör runt där. Så vi ser om den går in och ställer sig på mäskplatsen om jag kan få den att nappa. Den svängde av och körde åt andra hållet. Det är något som inte stämmer. Men det händer inget mer och jag får återigen köra hem utan att ha fångat en enda sutare. Ingen rättkrokad i alla fall. Trots det har det varit en härlig sommarkväll och nästa gång ska jag minsann ta en. Om ni är sugna på att testa på sutarmete och inte vet hur ni ska göra för att börja, så kan ni kolla på min video där jag visar vad du ska tänka på. Ha det bra så länge.